Ja, Mama. Na gut. Wieder. Han har det med honom. Ja. Vi ska vidare med Lello. Vidare! Det är inte mig. Jag får något bättre. Kommer den igen? Vilket fungerar bäst? Fungerar det för att leka med Trasa, eller tycker han om att leka med Trasa? För annars är det viktigaste att du egentligen springer framåt.